men visst. Take your time. Det är inte så att folk väntar på att få se någonting, inte. Nej. Nej, men ska det göras så ska det göras ordentligt. Det vet du. Oh, farbror-nivån i den här streamen kommer bli så hög. Oh, fuck! Alltså, du har ju en blå basker, en blå palestinasjal och en brun skinn. Du ser ju inte ut som att du är klädd för jakt, Mats Nylund. Kan jag se mig själv på något sätt? Kan du inte ta... Nej, du kan inte ta kort på dig själv. Vad kan... Nej, Jo, men, om du tar... nej. Om du Jo, sitter vänta, på... finns det inte något ta kortgrej? Hur gör man? Fan, det var så länge sedan jag spelade här. Jag kan säga hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Du märker ju att the stupid has already begun. Keybind i så fall. Det är sommar och jag har med mig Mats Nylund. Hej, jag försöker lista ut hur man tar en bild här då. Fan. Men kan vi inte gå till hyddan och plocka upp ett fordon? För det är väl i tredje person? När man sitter på fyrhjuling. Kanske där. Kamera P, där. Nej, det gick ju inte. Jag kan ta en bild på dig. Kolla Där är en bild blicken på på dig. Korn. Kolla blicken på honom. Kolla! Look at it! Wow! Nu fick jag skrev i bild. Alltså det här är sjukt obehagligt. Du kan vara sjukt obehaglig. Ska vi gå och titta på stugan? Har vi en stuga? Jag vet inte ens om vi har en stuga. Jag ska sänka mig. Råkar jag sänka den ner till noll. Det var väl kanske inte det bästa jag har gjort i hela mitt liv. Men sådär. Och se, sådär. Jag tror inte att jag har varit på den här kartan tillräckligt mycket för att ha Alltså en jag har inte varit på stuga. den kartan alls. Men det är ett utkikstorn. Vi går dit. Då får man ju mer karta. Ja. Alltså du ser förvånansvärt varmt klädd ut för årstiden. Vad skönt. Då fanns det en autospring här, eller? Jag tror att det är G, va? Och så F för snabbt. Ja, det är det ju. F för snabbt. Nej, men jag caps lock funkar ju som spring permanent. Jaha, det var okej. Okay. Jag kan se det, om du har snubblat in på den här kanalen för att algoritmen sa att du borde se det här, stackare. Så Gud hjälper dig. Ja, förlåt. Men du är varmt välkommen. Och är du betalmedlem på kanalen så, förlåt. Varmt välkommen. Så varför? Vad är det fel på dig? Du är förmodligen lika skum i huvudet som jag och Mats. Jag vet inte. Vi ska spela... Ska man börja med förelämpa sina tillfällen? Du, de stackarna är vana och betalar ändå. Vad heter det? Det här är ju The Hunter, Call of the Wild. Och du har ju säkert sett mig och Matt spela det här förut. Det finns en spellista på kanalen om du vill se mer sånt här dumt. Och jag gissar att du är tillräckligt kunnig för att veta hur YouTube fungerar. Så jag inte behöver tjata om hur du går dit eller lägga upp en länk, för jag är för lat. Så kika på det om du tycker att det verkar intressant. Men jag tvivlar. Det är i alla fall väldigt roligt att du är här. Och jag tänkte helt enkelt, det här blir liksom som en sommarvideo. För Mats har semester. När du ser den här videon så är jag på semester. Och så då semestrar vi med lite jakt över denna vackra sjö. Med vin över vackra sjö. Survey. Assassin's Creed-läget. Ja, precis. Är inte det någon, vad är det? Någon falk egentligen, men alla tror att det är en örn. Eller hur är det? Ja, men det blir Hollywood-ljudet. Men där är ju en stuga. Då går vi dit och så kan du svida om. För inte fan gå ut i skogen med dig sådär. Jag vill bara veta hur jag ser ut. Ja, men alltså om det är så att du... Om du blir dödad av en björn. Och jag behöver liksom släpa hem dina kvarlevor till din familj. För att visa att... tyvärr, jag gjorde vad jag kunde. Då vill jag inte att du är klädd sådär. Då tar jag av dig byxorna. Så att det ska vara naturtroget också. De bara, nej, han har byxor på sig. Du måste ha mördat honom. Och så bara, har du inga byxor på sig? Så bara, oj, han råkade ut en olycka. Har du kniv i bältet på Oskok Sygis? Svanskotan. Har jag? Ja. Ja, det är bra. Men vad fan har du för kläder, människa? Jag vet inte. Jag måste dra ner persiennen. Det blir ljus här. Nu! För om du är ny på det här och har snubbat in så kan det vara kul att veta att Mats är vampyr. Är det kul att veta det? Jag vet inte. Det kan vara bra, användbart. Ja. Kolla om du har vitlök i kylskåpet. Loggers point. Jag har fan ingen vitlök, jag borde ha det. Jag måste gå och handla sen också.
Alltså, ibland... Alltså, så här, mitt heminredningsprojekt fortsätter. Jag köpte en bänk till balkongen igår på Ikea. Aha. Så nu behöver jag ett bord. Var förut så jävla mycket folk på Ikea, så jag tvungen att köpa en stekpanna bara för jag tänkte, om jag måste försvara mig så har jag den här. Men alltså, varför är folk ute? Håller hemma för inte. Fan. Ja, men det är, en hade mask på Ikea. Det är liksom, i och för sig hade ju inte det heller, men... Men jag jobbar ju varje dag, vi får inga masker för att våra arbetsgivare tycker uppenbarligen inte att våra liv är värda något, men... Nej, men alltså det är så, och jag kan tycka så här, jag litar på, alltså om du ser det här om 2 år så är det så här, kommer du ihåg när det pågick en pandemi? Eller också så har vi, ja, det fanns en civiliserad värld en gång innan, men varmt välkommen till YouTube som tydligen överlevde. Men jag kan bli lite så här, det är inte så att jag tvivlar på Folkhälsomyndigheten, men jag ser liksom... Åh jävlar! Jag såg mig själv. Ja! Patagonian Gaucho outfit, varför? Men jag kan tänka så här, jag ser ju så här, övriga världen har liksom masker på sig. Och vi bara, vi behöver inte. Och då måste jag ändå bli så här, är det verkligen så att vi sitter inne på hela sanningen? Jag vet inte. Kanske inte. Nej. Nu ska vi se, jag tror att jag... Nej, kost, och då måste jag köpa den. Varför kostar de här en massa pengar? Där, just det, jag måste ju ta reda på vad jag har. Vad har jag på mig? Jag har 270. Där har jag kikare, och sen har jag båge, och sen har jag... Men alltså... Båge har jag också. Alltså seriöst, animationerna. Ja. Jag har 100... När jag tittar ut över sjön här så har jag 114 frames per second. Men när jag tar upp geväret... Ja. Nu har jag 140 frames per second när jag tittar i kikarsiktet. Och när han tar ner det så är det som att den bara laggar fram som jag vet inte, en snigel som är på ålderns höst. Liksom. Det måste ju vara frame pacing. Eller också så är animationerna låsta till någon konstig frame rate som inte gifter sig alls bra. Okej. Okay. Ja, nu ska vi se. Nu tror jag att jag inte... Alltså varför kostar det pengar för mig att byta kläder? Jag fattar inte. Det är realistiskt. Det här är efter pandemin. Det finns inga butiker. Du handlar i din egna garderob. Internet har slagit igenom på riktigt. Ja, garage. Ja, titta där. Okej, okay, jag tror att jag är nöjd. Men jag måste nog bara kolla att jag har... Hur mycket pengar har jag då? Jag har ju 200 miljarder pengar. Så jag kanske kan köpa mig en sån här då. Nej, nu kostar det inte pengar längre. Nej. Vafan. Inventory, det ska vi se. Jag har den där. Har jag ammo till jaha, den? Jaha, jag gick till storage och skulle handla, eller? Nej. Jag fattar inte. Grejer som kostar pengar nyss kostar nu ingenting. Wow, hallå Crocodile Dandy Nylund. Den var väl fin? Den var jättefint. Gillis ut, ja det är den du har, okej, den vill jag inte ha. Handgun ammo. Den är låst. Backpacks. Oh, daypack. Alltså, fanny pack. Fanny pack. Bye. Kanske måste ha ett sånt. Ja. Vad kostar den? 5000 spänn, det är det värt. Räv kan man skjuta med den. Vad kan man skjuta med den här? Oj. Den kan man till och med skjuta älg med. De köper vi. Jag har ju ändå 141 000 på fickan, så why not? Ja, varför inte? Ska vi se här. Alltså, jag vet inte. Vad behöver man? Jag har ett gevär, jag har en båge. Kanske räcker så länge. Jag tar med eller? Såna. Det är bra att ha. Det är ju coolt med... Cap lock, alltså vad heter det? Svart krut, det är ganska roligt. Mm-hmm. Och här pilar också. Det var ju gratis också. Jag har inte låst upp. Gud, jag har inte levlat det här så jag kan köpa rätt pilar och så för stora. Okej, okay. Det är där vi är alltså. Men jag är nära ett nytt kikarsikte till rifle. Det hade ju varit jäkligt nice. Lurs. Jag håller på att köpa gratis vapen. Men det här är Big on Duck Collar. Men det är ju värdelöst att ha om jag inte kan skjuta anka med något. Bucksnort. Deer Grunt.
Shit, jag hade glömt hur mycket jag tycker om det här spelet. Ja, jag vet. Det här är livsfarligt. Så... Ja. Finns det musk deer på det här stället överhuvudtaget? Jag tror inte det. Jag vet inte, jag har ingen aning om vad som finns här. Red deer känns det som att det skulle kunna finnas. Ja, kan man inte se det någonstans? Så borde man kunna... Roe deer. Roadhouse. Jag lägger till alla gratis grejer här. Eller alla. Storage. Locker. Ja, just det. Titta här. Då ska vi se. Hur mycket har jag i väskan, Jan? Är det en jättebanan? Åh, en. En, vad heter det? Revolver i kaliber 45 med så här gangstergraveringar. Så. Kommer du in och så här skjuter på snedden också? Du bara, yeah! Ja, ja, självklart. Men då ska vi kolla, vad är det för... Då ska vi se, Codex. Och så ser vi Central Europe. Det är vi inte. Vi är i Yukon, är vi. Regions. Hanson River Basins. Okej, okay, då ska vi se. People. Landmarks, artifacts. Hallå? Vad? Nej. Gud, det var så länge sedan. Hunting log. Codex. Jag trodde det var på Codex jag skulle gå på. Det var det tydligen inte. Wildlife. Axis deer. Ska se om den, var den finns. Dense forest, men den här hjälper inte mig. Jag kan inte se. Longbow, är de något att ha, tror jag. Jag skjuter det som rör sig. Så, kvalitetsstream. Ja. Som vanligt. Oh, nu blir det kväller. Va? Redan? Ja, fort gick det. Ska vi se, så. Jag klarar mycket bågar och skit det finns. Ja, jag vet inte om jag behöver de här grejerna. Okay, och vi är... Där, River Basin. Då kanske man, om man tittar på Yukon, Regions, Hanson, Lumbershore. Visst, det var sådana här lookout points. Jag har ingen, jag får liksom ingen info om djuren här. Det finns säkert på något jättebra ställe. Reset skills, nej tack. Men jag tänker att vi går... Jag vet inte, ser du min orangea waypoint nu? Vänta, jag måste gå ur menyn här. Jag skulle bara kolla om jag kan byta vapen. Eller kan man öppna alla? Nej, det kan man inte såklart. Jag ville bara visa upp där. Så. Och så behöver vi ammo. Var är den? Där. Så. Så. Din waypoint. Orange waypoint. Det kanske beror på om jag satt till att vi tävlar mot varandra eller att vi... Jag ser inte den. Var är den då? Nej, men du, vi kör nog challenge, så att det är därför vi ser... Men vi har ju en lookout point som vi kan gå till. Ja, den jag valde var den som är längst till vänster, alltså längs den här vägen helt enkelt. Och så vid sjön, vid foten på sjön där. Alltså den ligger, vid Lumbershore, koordinater 6412.667. Och 6412667. Det är den som alltså från vår position ligger den västerut. Vid botten av sjön ligger ett frågetecken. Den tänkte jag att vi skulle gå till. Botten av sjön västerut. Jaha, där, okej. Okay. Ja. Det är 409. Det är ju bara följa, det är inte långt alls. Nej, men precis. Så tänkte jag att vi kanske kan jobba oss framåt och så därefter kan jag starta en challenge. Så får vi se vad vi... Var vi hamnar? Var tog du vägen? Jag ska inte springa. Äh. Där! Så. Var kommer ljuset ifrån? Från mina ögon. Ska vi springa eller inte springa? Nu ska vi ha en mysig kvällspromenad här. Ja, jag ska fundera på hur man gjorde utrustningen igen. Inventory... Hur var det man gjorde för att få upp dem så man kan equippa dem? Inventory? Där, quick access. Mm-hmm. Så, ska se här. Vänta, varför har jag inte med mig vapnet som jag just valde att ta med mig? Kanske var för tungt. Men du måste ju fråga dig, har du sett vad de gör med Train Sim World 2 till hösten? Nej, vad gör de med det? De släpper ju ett nytt som inte är Train Sim World 2020, utan de släpper ett helt nytt för att deras fysikmotor... What the fuck?
Och det var någonting som svarade också, tror jag. Eller ekade. Var det? Nej, jag hörde inget. Nej, det är ditt grannskap kanske jag hör. Ja. Nej, så det de gör är att släppa ett nytt spel. Ja. All din DLC från Train Sim 2020 funkar i det nya spelet. Men fysikmotorn är tydligen omarbetad i Train Sim World 2. Och rutterna de släpper är tyska snabbtåget, ICE. De har kvar typ Sand Patch från första spelet, den här amerikanska godsrutten. Och sen så är det Bakerloo Line i Londons tunnelbana. Jaha, jag trodde det skulle vara typ Stockholm-Västerås. Nej! Stockholm-Västerås! Du accelererar, sen rullar du hela vägen, resten av vägen. Ja. Sen är det över. Nej, jag är jättepepp på tunnelbanelinjen. Det har jag pratat om att jag skulle vilja ha hur länge som helst. Och Bakerloo Line, när jag jobbade i London för 2 år sedan, så var ju det den vi bodde på också. Så att då är det så här, ah, jag ser fram emot att åka förbi Kilburn Park och kika. Det jag är lite rädd för är att Train Sim World, eller Train Sim i allmänhet, har aldrig varit bra på att göra lampor. Så att åka i tunnlar... Nej. Det är den djupaste tunnelbanelinjen. Att åka i tunnlar och inte se ett jävla jota. Det är så här, jag hoppas ni. Jag minns en del väldigt mörka tunnlar, måste jag säga. Ja. Det roliga är att det syns inte att du håller i någonting. Det ser ut som att du går och blåser i handen. Det är bara, ja, jag var lite förkyld i min näsa. Corona, håll avstånd. Får se, nu står det Rickenbacker 10 meter. Det borde vara safe. Tror du det? Jag är inte säker alltså. Har du klarat dig från sjuka? Ja, faktiskt. Märkligt nog, för jag är ute och springer bland folk varje dag. Ja. Inte nu då, men... Nej. Men jag var ju... nu ska vi se vad det är. Jag har karta på telefonen i värdelöst. Det går att zooma den på något sätt, va? Jag vet inte. Gör det? Jag trodde det. Ja, jag har ju en waypoint, så att vi är 114 meter bort. Ja. Du är 100 meter bort, eftersom du är 11 meter framför mig. Ja. Jag vill bara prova alla lures här, det är ju en del roliga. Den här var ju nästan bäst. Nämen. Det är 97. Och, den var lite botten i också, så jag tänker fortsätta kalla, jag tänker kalla dig resten av streamen för Bass Lurman. Oj! Kvalitet! Tack så mycket, medlemsknappen finns under videon. Det kommer inte behövas. Vad är det där? Djur! Va? Var? Höger. Han tog vägen. Det var någon som gick här. Jag kunde ha svurit på att... Skogsråt. Nej. Ja, förmodligen. Men det där ser inte som... Det här är inget torn. Det här är någon jävla stenhög eller någonting. Ja, ja det är som det är ett... Okej, det är en sån XP där. Tror jag. Jag såg fan ett djur, eller gjorde jag inte det? Men jag brukar typ aldrig bygga de här tornen, för att de är så här, man slösade bara pengar egentligen i början. Ja, sen använder man dem inte. Nej, men exakt. Vad fan? Kunde jag svara för jävla ficklampa? Vad är det för dåligt som är uppe ficklampa? Det bästa är att på min skärm ser det ut som att det kommer en strålkastare ovan från himlen. Så det ser ut som att det är så här, du håller på att bli bortrövad. Åh, det var ett UFO. En helikopter liksom. Ja, spänn skinkorna för nu blir det åka av farbror. Har vi tagit den här nu? Ja, det har vi. Får man XP för det? Nej, den bara så här... Nej, man får XP om man bygger den. Det tycker jag inte. Och vad kostar det att bygga? 1700 spänn. Men vi ska ju inte stanna här, vi ska ju gå vidare till någonting. Till exempel... Jag kollar vad som händer. Så, ska vi sikta på det här utsiktstornet? Va? Gjorde du? Jag ser den inte. Vad ser du inte? Jag har så byggt en jättefin stuga! Nej, jag får bygga det jag också då. Så. Nu har jag också en stuga. Nej, nu kan vi sitta och ha det mysigt. Sådär. Alltså, vad var det för djur jag såg? Eller kanske jag såg, kanske inte såg några djur. Och jag har ett tält med mig! Har du? Ja, titta! Jag är helt desorganiserad, jag vet inte vad jag har med. Wow! Ja, du är ganska snabb på att sätta upp tält. Ja, gud ja! Om det är någon du ska kampa med så är det Christian Utomhus Hedlund. Ja. Alltså, lite meningslöst. Wow! Vad fan? Ja, den var du inte med på.
Det är så jag får upp dig till frukost. Ta på dig byxorna. Ja. Nej, jag måste, och så bara tältet borta. Du bara, fan! Ska vi sikta på det utkikstornet västerut? Västerut? Oh, ja! Det gör så vi. Låser vi upp lite mer karta. Det gör vi. Ska vi gå genom, bara rakt på genom skog och mark så får vi hoppas att vi... Vi går västerut för att se vad som händer. Vi har inte sett ett spår, hörru. Nej, ingenting. Jag såg några steg i vattenbrynet där vi möttes nere vid bryggan, men sen har det varit tomt. Ja, kanske för att vi pratar så mycket. Okej. Vi skulle vara värdelösa om vi gick på jakt på riktigt. Skulle bara vara ja, såhär, blira, blira, blira. Skulle inte se någonting. Undrar man, vi kanske ska göra något sån här avsnitt där det, vad heter det, ASMR-video med dig och mig. Hur tänker du? Ja, men att vi går bara genom skogen så här och så pratar vi. Hedlund här, Mats här. Och vi bara går rakt genom skogen. Och njuter av tystnaden. Jag bara prata riktigt nära micken så här. Ja. Lite sexigt. Det är som en blandning med... Det är som en blandning mellan en mjukporr och en naturfilm. Liksom. Ja, slakporr ska jag göra. Slakporr. Jag ska inte säga... Nej, let's not go there. Let's. Men det är väl förmodligen någon som tänder på sånt. Ja. Eller ja, jag vet. Eller slakporr. Är det samma sak som slackporr som du... Det är liksom postat i teamet på Slack. Som ja, liksom är okej för arbetsplatsen ändå. Ja. Men alltså inte ett spår. Nej. Greta Thunberg hade rätt. Vadå? Vi förstörde världen. Allting jaha. Är borta. Jag trodde bara man ville undvika gå i skolan. Kan jag få förståelse för. Speciellt när man är så bright. Oh! Wow, ljud! Mating call från en man. En red fox. Fox, foxy red. Okej, hur skjuter man den? Jag har fan ingen skjutar räv med, tror jag. Jag tror jag har en pistol som man kan skjuta räv med. Jag trodde jag hade det, men jag är tydligen inte utrustad. Och en shotgun också. Det beror på hur många rävbitar man vill ha. Ja, precis. Ja, men jag gillar att dippa, så det är liksom okej. Okay. Slipper jag stå i köket och skiva. Ja. Men, var det där din stol eller Baz Luhrmann? Var det här vadå? Var det din det stol eller... Till och med din stol lockar på yes liksom. Ja, jag borde kanske smörja den, jag vet. Jag vet inte om det går, jag har haft den i 100 år ungefär. Den här påminner lite om min... Du vet ju, jag har ju gått ner... Jag har ju en YouTube-serie som folk betalar och ser på. Hedlund Retro. Ja. Och jag köpte ju en Zapper nyligen. Vänta, vad är det? Nintendo Zappern, pistolen. Mm. Till, jag fick ju en tjock TV av en följare, av en bekant rättare sagt. För ja, just det, jag såg bilder, ja. Och sen så provade jag mitt gamla Nintendo och så köpte jag en Zapper som jag aldrig hade när jag var liten. Så jag höll ju en Zapper för första gången på 36 år. Ja, och, vet du varför vi inte ser några spår? Nej. Att de syns inte om det är lampan släckt. Men fuck my... Hoppa in i ett... Jag gissar om det är någon som har suttit på den här och kommenterat i mitt modererade kommentarsfält. Man måste slå på det. Lampan. Ja. Den kommentaren kommer tack, aldrig fram. Tack, du hade fram. Rätt. Du kan vara tyst nu. Där, räv. Mating. Han är en foxy red. Foxy red. Foxy. Foxy det här red. Är ett annat djur. Det här är älg eller något. Det är en moose. Ja, det är en älg. En korv med moose är det. En korv med moose. Det är en Sibylla ute och går. Ja, mitt favoritskämt i Supernatural alla 12, 13, 14 vad fan är säsongerna är när Crowley som känner Sam och Dean han har Sam har han som Moose i telefonen för jag kallar honom för det och Dean har han som Not Moose. Jag vet inte varför, det är det roligaste i hela serien. Går du på jakt efter räven nu eller? Nej, jag ser älgspår. Ja, jag hittade älgspår också. Så att vi kanske ska gå lite ifrån. Vi borde kanske vänta på att solen går upp, jag vet. Se solen gå upp. Och jag råkade ut för en sån här skumgrej på förskolan nyligen.
min dotters avdelning är på ena sidan av huset och så finns det en annan avdelning på andra sidan av huset. Och en av lärarna på andra delen som liksom inte har hand om min dotter varje dag. Ja. Jättetrevlig, alltid glad och trevlig. Men så sa hon när vi skulle gå hem en dag så sa jag, ja men ska du säga hej då till alla? Och India bara, hej då! Och då säger den här fröken, hej då Indra! Och jag bara, Indra? Sa hon Indra? Du vet, och så tänkte jag så här, nej men det var, jag kan ha hört fel. Och sen typ två dagar senare så hämtar jag och så säger hon, hej då! Och hon bara, hej då Indra, ha det så bra! Och jag bara, nej men nej vänta! Och du vet, så blev det liksom inte tillfälle för att det blir så, jag vet inte hur jag ska säga, hon heter India. Det känns så douchigt. Ja. Och sen skedde det en tredje man... gång. Och bara, hej då Indra! Jag bara, nu måste jag säga något. Men då var det så här, du vet, man mötte varandra och hon säger det och så går vi åt olika håll. Och då är det så här, men nu kan jag inte bara vänta. Ursäkta! Nu har du sagt fel tre gånger! Alltså hur... Ja, men det är så när man träffar någon man inte har träffat på länge och så står man och pratar i typ en kvart och sen inser man, fan jag kommer inte ihåg när människan heter. Nej! Då kan man ju inte fråga. Nej! Och det har gått alldeles fel. Jag hamnade ju så, faktiskt på ett möte, när vi hade ett podcastmöte på Nördigtiden, så satt vi på ett fik och så kom det en tjej och bara, hej! Hej Christian! Och jag bara, hej! Och jag bara, jag har ingen aning om det. Och så bara, men gud, hur är det med dig? Wow, det var så länge sedan. Och så satte hon sig ner och hon pratade i en kvart. Och jag bara, så här, jag bara nickade och fortsatte ställa frågor. För jag bara, jag har ingen aning om vem du är. Och sen var det så här, jag bara, nej men vänta. Typ två dagar senare så bara, ja, kanske. Och så hittade jag en gammal skolkatalog från gymnasiet. Och insåg att vi gick i parallellklass på gymnasiet. Och då kom jag ihåg, men jag visste inte ens vad hon hette då. Nej. Och då bara, och hon hade sån koll på mig och jag hade ingen aning om vem hon var. Jag kände mig så jävla dum. Ja, men det blir ju så där ibland. Men det, du är ju mer offentlig person också. Ja, det har väl skadat naturligtvis mig på det sättet också. Man tror så här, det här är någon som känner igen en från någonting. Och så bara, jag har ingen aning. Men även då, jag borde ju kanske, jag vet inte, ha känt igen den här kvinnan som kom och sa hej. Ja, men det där är ju också, det är ju också så grej när man poddar eller när man träffar folk som man lyssnar på poddar. Ja. Att liksom, men det är någonting med podcast, just det där att det bara är ljud där man har dem direkt i öronen. Det blir så intimt, man tycker att man känner dem. Ja, men ja. Sen, när man träffar någon annan som reagerar likadant tycker man det är skitkonstigt. Fan, du är nära den där älgen va? För att jag gick åt ett helt annat håll och hittar inga spår överhuvudtaget längre. Jag tror jag är nära den, men jag ska släcka lampa för jag vet inte. Nej, men det är ju det, och det är ju det är därför jag älskar, ett så älskar jag radio på det, eller radio och podcast på grund av den grejen. Det finns inget annat medium som kommer så nära för att du kan liksom, åh jävlar, det är en björn som varnar framför mig, jag släcker lampan, hej! Oh, jag kommer bort till dig, grizzlybjörn också, de är inte snälla. Kan läsa inga renliga djur. Nej, för att du kommer så himla nära. Du kan ju till och med liksom vara med när folk när de somnar. Eller till och med, du kan ju inte gå in i duschen och läsa en tidning eller ha tvn. Utan en gång var det. Per tidning. Nej, en gång i månaden ställer jag mig i duschen med tidningen. Ja. Men det är så himla häftigt på det sättet. Men det blir ju också så konstigt. Och det har ju du upplevt också, gissar jag. Att när folk kommer fram och hälsar och de har den här intima relationen med dig och du har ingen aning om vem de är. Nej, men samtidigt så vet du ju hur det är. För jag har ju själv varit med om typ samma sak. Ja. När man träffar poddar och sådär. Ja. När jag mest träffar folk som jag redan kände så poddar. Men ändå, det blir lite konstigt. Man vet inte riktigt var man står. Nej, för grejen är den att de upplever personerna som kommer upplever ofta att man har inte så mycket att prata om för att vi har upplevelser tillsammans. Men vi har inte det. Nej. Fast ändå på något. Men jag vet inte varför just podd. Jag menar, folk som har varit med på tv har man inte alls samma känsla för. Liksom. Där vet man ju att det är bara en fiktion att man känner dem. Ja. Ja, men det är den där, och radio, det är den där Peeping Tom-känslan. Att det känns som att man är med i samtalet. Det är ju den bästa typen av... Ja. Av radio, där det känns som att man så här sitter med i den här ringen och diskuterar och skrattar med. Och då är det, jag tror det är lite som, alltså min chef på radion kallade alltid radio för pannbensbio.
Och jag tycker att det är en sån jävla bra beskrivning, för det är ju det som det är. Ja, jo. Det är väl lite så. Har jag en räv, men... Var är du? Du är skitlångt bort. Ja, jag försöker, men jag har fått något spår på en räv jag inte vill ha. Björnen då? Ja, jag tappade björnen. Den var ju jättenära spår. Här alltså är stora spår. Jag försöker gå utan lampa här, men nu går jag i sig. Här är björnspåren! Hona! Går mot mitt håll, eller? Nej. Uh-huh. Nej. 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 Och nu ylar det vargar överallt, hörru. Är det ett orosmål? Jag vet inte. Älgen låter en jävla massa, men jag tror inte att den vill ha mig. Eller tvärtom. Här är björnbajs. Very old björnbajs. Låter som varumärke. Ja, det är din och min. Om du och jag ger ut en whisky. Ja, då ska det heta Very Old Björnbajs. Ja. Do you want to relive your days in the nature? When things were less complicated. Very Old Björnbajs by Nylund & Hedlund. Åh, oh, då hittade jag varg. Nej, rävspår. Hane, björn, hane, björn, hane. Vad tar du vägen, gubbe? Hitåt. Yes. Kom igen. Bajsa björnar i skogen. Mm. Det är någon som pratar med mig här. Tycker att jag ska jaga räv. Jag tycker inte jag vill ha en björn. Very fresh male björnbajs. Nu du. Nu har vi whisky året. Det är så här. Andra batchen. Nej, det är den vi marknadsför till, du vet, de här 20-åringarna som bara, vadå pandemi? Vi står i en pool och, oh, it's pizza! Det är typ som Explorer, det är very fresh björnbajs. Ja. Bara, den är så jävla fresh, den här björnbajsen. Trott, han har inte upptäckt oss. Var är han då? Han är någonstans här, han är 500 kilo. 500 kilo björn. Är du så bra på att spåra björn? Jag vet inte om jag är det. Nej, jag visste inte heller att jag var det. Trott. Det bara kom liksom. Det bara kom. Jag drack Very Old björnbajs och då var... That's what she said. What? Snacka om aggressiv marknadsföring. Ja. Jag drack Very Old björnbajs och det bara kom. Det bara kom. This needs to happen. Ja. Oh, jag hittade ett sovområde. Eller är det du som har markerat det kanske? Jag har nog markerat ett sovområde, ja. Han trottar fortfarande. Han vet inte att vi är här. Men han vet inte att vi är här. Så att han trottar fram. Trottar fram. Här har han bajsat igen. Fan vad han skit. Vi vill inte ha med den här fresh. Den här björnen vill vi inte ha med. Han är dålig i magen. Han har en tarmvred eller något. Nu är vi ganska nära, va? Frågan är vad björnjäveln är. Jag tar fram kikaren. Lyssna lite. Ja, det har också gjort. Man kanske skulle ha geväret egentligen. Ja, jag gick med shotgunen. Vad har jag för gevär egentligen? Det är ju så här 270, det är inte jättestort, va? Kanske inte räcker. Jag ser ingen. Nu ska sänka hastigheten och smyga ordentligt här. Nu hukar jag och smyger. Ja. Smyger så tyst jag kan efter en mystisk man. Lät den förut, björnen? Ja, han morrade. Den hade någon mating call. Trott. Det låter otäckt. Vänta, är det här björnspåren kanske? Var är du någonstans då? Där borta är det. Och det lyser. Jesus kommer där borta med sin lampa. Kolla, jag kan blinka till dig. Kolla hitåt. Oh, jävlar, vilket UFO-sken. Gör du, få se. Jag ser bakom trädet. Fan vad roligt. Oh, det är så solen går upp i skogen. Redan morgon när det är Mats och hans björnbajs. Vem är det som har sovit här och måste jag markera den innan jag kan göra något åt det, höll jag på att säga. Ja, jag har ju björnen här alltså. Men var? 30 minuter in och vi är på björnbajsjakt. Jag menar, det här är en... Ja. Ja, men björnbajs, det kan man ju sälja till svenska turister, inga problem. Ja, gud ja. Sovställe. Är det dina steg som kommer? Det markerar. Vad är det som låter? Okej. Okay. Eller? Det är någonting! Shh. Va? Vänta. Jag hör steg. Men jag ser ingenting. Jag ska försöka plocka det här spåret så jag ser vart han är på väg. Det här är väl jag hör steg. Spår, jag ser björnen! Vadå? Jag har spottat honom. Han är 50 meter bort.
Alltså, spotta inte på den, de blir arga. Oh, okej, okay, han tittar mot mig. Men det här är en björnhona. Det är inte ja, samma det är det. Björn. Det där är inte samma björn. Men då kanske snubben är någonstans. Ja, förmodligen. Han kanske är lite sur för att du håller på att limma på hans tjejer. Bakom varje stark björnhona finns ett litet as till björnhane. Gammalt djungelordspråk. Jag kommer inte ihåg om björnhane är större eller mindre. Oj, nej det är sant. Hjälp. Men att grizzlybjörnar är stora och gillar att typ äta folk. Det, ja, det, men det är sin gammalt. Men vi har, jag är full med Är du full? Ja, på precis. Väntan. Jag har druckit våran whisky så att jag är marinerad. I'm och ready. Och det bara kom. Och det bara kom. Ja, men det som den här... Såg du den här... Jag postade den på Instagram idag. Den här nya Marvel-karaktären. Från... han har tydligen associerats med Venom tidigare. Och USA har ju precis släppt kampanjen. Ja. Han heter Null. Men stavar med K i början. Jag har den. Jo, men jag vet såhär, någon på Facebook, Victor Sjöström, har postat dagens knull. Knull is coming hade de. det var deras. Och själva affischen ser ut som, ska jag säga det korrekta, sädesvätska. Ja, det är väl rimligt i sammanhanget. Ja, ja. Knull is coming. Var är björnen? Han har gått hitåt. Han har vänt håll. Var är han då? Jag hör steg. Ja, det är jag. Är du så nära? Nej, men du är 43 meter bort. Närmare och närmare. När du minst anar det så. Ja, då kommer du. Sa knull. Ja, vi behövde inte lin. Nej, det gick ut för men vi vill ju ha en. Men vad fan släck! Jävla helljus på E18 mitt i natten kommer. Här är ju spår från han. Ja. Men vi vill ju ha lin. Hon... Gör det ju bättre, tänkte jag säga. Annorlunda kan vi säga kalla det. Men det här är ju älgspår jag plockar upp nu. Det var inte alls meningen. Här är björnspåren. Vad är du, gubbe? Du kan borde höra den eller något. Walk. 500 kilo. Ja, precis. Han är på väg framåt här. Jag försöker hitta spåren. Där kanske de är. Fan, ta bort mackebojuset. Jo, här är definitivt ett björnspår. Så, det är hannen. Han springer. Va? Har han hört oss alltså? Jag vet inte. Här har jag. Jag har steg här. Nästa. Här har jag. Ska vi se. Hur många björnar är det här egentligen? För jag tror att mitt. Jag har en hanne på 422-551 kilo. Jag ska se vad heter nästa spår här. Det borde vara här. Här står det walk. Där. Nej, det där är en älg. Eller? Nej. Man vet att det är två proffsjägare ute så bara. Det där är en älg. Nej, det är en björn. Eller björn, vem vet. Ja, men det här är samma björn. Vi spårar samma. Okej. Okay. Så det är inte nu man drar igång en challenge och ser vem som knäpper björnen först. Det beror väl på. Här. Nu har han gått hitåt. Varåt? Hitåt när jag, dit jag lyser. Uh-huh. Nej, vänta. Nej. Vad är det här för spår? Är det han? Trott. Ibland så viker de ju av. Ja, nej. Nu går han hitåt. Okej. Okay. Är han då? Alltså det är sjukt svårt. Där är en älg också som har korsat hans spår. Djuren interagerar inte med varandra fortfarande va? Jag tror inte, nej. Inte som Red Dead. Nej. Fast i Red Dead är det ju mest en jävla panteras som hoppar på en bakifrån hela tiden. Ja, just det. Ja, inte i tvåan i och för sig. Nej, men inte lika ofta. Men de gör det fortfarande om de får chansen. Fan, det skulle vi gå och jaga i tillsammans någon gång. Ja, fast online är inte så kul. Det är nej, det är inte alls det jag hade hoppats på att det var i alla fall. Nej. Bajs! Blir det whisky? Hur gammal var du, sorry? Old björn, va? Vadå, har han dragit nu? Men det här är kanske spår från tidigare. Men vad fan, jag gick ju med färska spår. Ska vi se här. Här är ett spår. Jävlar, jag behöver inte springa. Det här, jaha, jag kan inte säga, eller jag kan inte se hur gammalt ett spår är. Det trott inte kan. Står det. Nej, här står det bara trott. Nu har han ju... Vi har ju... Nu känner han ju doften av som... Ja, det är i alla fall han som jag är på jakt efter. Men...
Det fan var han är någonstans. Men om bajset där var gammalt och bajset bakom oss. Very old. Då har han väl gått i cirkel här någonstans. Ja, det verkar ju så. Och gått bakom oss förmodligen. Jag ser på min... Vi kanske bara ska fortsätta mot tornet. Hoppas hitta något bättre. Ja, det är nog lika bra. Very old bajs. Mot tornet. Ja. Han verkar ju gå dit också, så ser vi honom så ser vi honom. Ja. Trott. Gud. Fan vad surt när jag hade björnhonan på gaffeln liksom och så bara... Ja, en grizzly hade ju varit kul. Nu är du Baz Luhrmann igång här igen. Fan, nu med min telefon. Alltså, jag konstig med jävla notifications. Men hade inte du problem med telefonen sist vi spelade in en video också? Jo, men den har ju... Alltså, den är ju... Och jag hade... ställt upp notifications på typ maxvolym. Och så vaknade mitt i natten av att någon messa mig. Och typ min sänghylla ramlade ner av ljudet. Nästan. Och nu så pliggar den inte alls av någon anledning. Och ibland beror det på att jag har Facebook uppe på datorn, men det har jag inte nu, så jag vet fan inte vad det är med. Gud, jag lämnade ju Facebook vid årsskiftet. Jag har inte saknat det överhuvudtaget. Alltså jag vet inte, jag är mer så här, det är kul med Facebook, man kan ha kontakter med folk utan att egentligen behöva ha kontakt med dem. Alltså det är det, det blir tydligare och tydligare, speciellt under pandemin, jag tyckte att så här, det här var rätt okej, jag tycker inte om folk. Nej, vem fan gör det? Men alltså vissa, man får ju utvalda, man får ju välja ett umgänge. Men de tre, de har jag i WhatsApp, som ju också ägs av Facebook, så vad fan. Ja, jo. Han still stack. Nej, men jag vet inte, jag har väl en... på med helljuset. På med helljuset, vi går till tornet. Jag har ju för det mesta ett par stycken som jag pratar med, liksom, mycket. Jo, men jag då förstår. Då kan man växla lite vilka det är, men... Men de flesta verkar använda Messenger fortfarande, så här, gamla som unga. Ja, det kanske är så. Jag såg att Anonymous, hacktivisterna, gick ut och sa att någon hade reversed engineered TikTok. Och hittat att den loggar allt, till och med liksom CPU på telefonen. Och det verkar som att, du vet, uppgifterna läcker till Kina. För att kunna göra influens på ungdomar om ett par år. Man bara, jaha. Ja, det låter rimligt. Det skulle jag också ha TikTok till och med ägde det. Och de sa, vi har också gjort samma sak med Instagram och WhatsApp också. För att se vad som läcker. Och de bara, det är inte ens i närheten. Och Snapchat, det är inte ens i närheten av samma mängd data som samlas i dem som vi gör i TikTok. Så man bara, nej. Jag vet, jag skaffade det för att min flygelev tvingade mig att skaffa det. Yeah. För att hon tyckte det var roligt. Och hon visade mig liksom sin stream så här. Och det var ju massa roliga videos. Och sen startade jag det själv på min telefon. Och det var ju bara bajs. Liksom. Det var ingenting jag ville se. Så ni insåg att man måste liksom titta på saker tills den lär sig vad man vill ha. Och bygga en bra stream. Och jag bara, nej, jag orkar inte. Livet är för kort för det här. Ja. Jag är för gammal, översättningen till det. I'm too old men this. Lite så. Ja. Jag får ju säga TikToks i mitt Instagram-flöde som ibland, och då så här förslag, och då är ju bara tjejer som är typ 17 som dansar i bikini, och jag bara, men fuck this shit. Det är precis det content jag är ute efter. Ja, men exakt. Av alla anledningar är det fel. Ja. Men man märker också så här, jag märker väldigt tydligt att ett, jag närmar mig 40, och två, att jag är, du vet, en annan fas i livet. När jag ser de här så tänker jag bara, nej men snälla, gå och plugga eller något. Men jag vet inte, det är på sätt och vis. Jag avlägsnar mig från 40, det är en annorlunda känsla. Men... Ja, hur känns det? Det känns faktiskt rätt bra. Vad var det värsta med 40, eller bästa med 40 då? Det bästa med 40 var nog 40-årsfesten. Fick så jävla awesome grejer och insåg vilka schyssta människor man kände. Oh! Hur många av dem känner du idag? Känner jag väl typ alla, men jag har inte kontakt med de flesta av dem. Det är så lustigt sånt där, för man tittar på det så bara, shit, man har inte ens... Alltså man tänker så här, det här är ju kärnan på människor när man har sådana stora fester. Och sen så bara,
Jaha, nej men det förändras genom livet. Ja, men det gör ju det. Man går ju vidare, man utvecklas, man får nya vänner, man blir av med gamla, eller blir av med blir man ju inte. Nej, men det blir så här, man går olika vägar och sen så, det bara blir så liksom. Ja, det är ju bara en del av livet, det är så det funkar. Liksom. Ja. Man träffar nya människor, man blir, eller som sagt, om man återupptar kontakt, jag har ju liksom hört av mig till folk jag inte har snackat med på många år och de blir alltid skitglada och det är alltid kul och sådär, men... Förlåt, ser du elden uppe på berget rakt norrut? Ja. Hör du vargarna yla? Jag ser ett djur. Där nere, ja! Ser ut som renar. Två djur? Tre? Ja. Tre djur. Nu har jag spottat dem. Ja. Varför är den där rosa? Och där! För att de är honor, va? Och sen så har du hanen där med. Jävlar. Du, den där, ska jag ta den? Gör det! Nej, sluta spring, stå still. Ja, eller så tar jag den. Nej, han vänder! Och han stannar! Han står helt still! Nej, han fastnar i animationen. Fartland fastnar i vinkelvolten. Ja, det gjorde han. Vänta nu då, hur långt bort är han då? Vänta, jag ska plocka. Ska vi skjuta tillsammans? Nej. Nej. Oj, vilken träff! Han springer! Nu får vi ner och kolla. Jag ser honom. Du får ta nästa. Åh! Jag tappar honom. Markera var han tar vägen. Ja, han sprang uppåt i alla fall. Ja. Med henne, typ. Alltså, jag springer mot där han blev träffad. Ja. Det är ju lite till höger där om du vill skjuta någon i flykten. Nej. Hon springer upp för berget. Annars tänker jag att vi kan ta varannan. I'm better than that. Jaså? Även om det inte... På vilket sätt? Ja, jag vet inte. Det lät bra när jag sa det, men så insåg jag att det var en lögn. Ja. Men jag har aldrig ljugit på YouTube förr. Nej, det är självklart inte. Jag tror jag går till det här tornet. Spår. Ja, men jag ska gå och kolla och se om jag hittar några blodspår här, eller om jag missar. Det är ju renar. Nu är vi... Oj, hjälp. Nu är vi igång igen. Ja. Var det renar? Det är ju renar. Jag fick en... När jag hittade första spåret så började han snacka. Jaha. Här, nu ska vi se. Blod. Blod. Vital organ hit just now. Där ser man. Det går väl att leta reda på. Nice. Jag hamnade i något träsk. Ja. Va? Varför det? Ja, för jag gick åt andra hållet för att hitta tornet. Och då kom jag till en liten... Alltså det är väl... Alltså, oh. Jag skulle vilja... Alltså jag tycker att det ska bli spännande med en ny generation konsoler. Ja. Så, och med... Det ska det. Ser du att PS5 är så otroligt ful? Tycker du det? Ja. För att jag är nog så här... Jag vet inte. Jag vill nog se den faktiskt ja, men den... på riktigt. Men jag... Oj, här har han bajsat. Jag skrämde bokstavligt att skit i den. Classic. Ja. Nej, men alltså jag tror att den växer på en. Men det känns lite så här... opraktisk liksom. Ja, absolut. Det... Stor och flådig med saker som sticker ut åt alla håll. Liksom. Var ska jag ha den i för hylla? Liksom? Men samtidigt så tycker jag att det är skönt att de ser så... Alltså de är så otroligt lika på insidan. Så att det är skönt att de är sjukt olika på utsidan. Ja, det är i och för sig sant. Men det är schysst att de vågar lite. Men lite så också. Den är lite så här, lite opraktisk. Skulle du gå på diskless eller med... Jag vet, finns det olika? Jag har inte läst på. Ja, det är två stycken. Den ena skulle ha en UHD Blu-ray-spelare och den andra har ingen skivspelare i sig, utan helt baserad på digital nedladdning av spel. Alltså, jag vet inte, jag är mycket för redundancy. Alltså, jag skulle nog förmodligen skaffa den med spelare bara för att. Jag är lite sådär... Jag såg ett argument på en kanal som jag... Åh, oh, kolla! Gjort! Eller vad fan är det? Ren är det ju. Ren! Har du gjort en ren? Ja, oh, man kan stoppa upp den. Vad är det för poäng på den? Det är... Du, jag kan berätta för dig vad du kan stoppa upp den. Silver. Nej, vi accepterar bara. Så. Vad är du då? Oh. Där är du. Jag hörde en honälg låta här. Jag låter henne vara. Nej, jag är lite sådär... En så kallad helg. Oj! We are on fire! Alla som kommer hit och förväntar sig... Den lägsta formen av underhållning är nöjda och sitter och så här småler. Nej, petar sig i naveln med en så här kall öl i solen och bara, ja.
Ja. Det gäller att kunna sin publik. Kall öl, det var kanske inte så dumt. Fast det är ingen sol och jag hade funderat på att åka köpa ett bord sen. Men, vet, jag, men det finns ju goda alkoholfria alternativ nu. Jag har inte druckit alkohol i princip sedan min dotter kom. Så på 2 år. Och har börjat liksom leta mig fram i det där. Och alltså, det finns riktigt bra alkoholfria ölar. Jo, det är ju för att faktiskt smakar gott. Ja, exakt. Det hade man inte trott. Men det gör ju det. Var är du? Där är du. 400 meter. Ja, jag är nästan framme vid tornet här. Det är 300 meter bort. Jag springer efter dig. Det blir ju snart ljus. Då kan vi kanske... Eller blir det? Ja, det måste ju bli. Klockan. Vad är klockan på telefonen? Den är 9:30. Åh, då är det inte alls snart ljus. Men det blir väl inte mörkare än så här i alla fall i Alaska på sommaren. Tänker jag. Nej, jag tror det. Jag springer mot dig, får vi se. Gör det. Då springer jag från dig. Oj, vad var det för ljud? Warning call från en räv. Aha, Red Fox. De är inte så farliga. Nej. Kan kanske bita dig i knät på sin höjd. I took a Red Fox to the knee. Mm. Det roliga är att den repliken ifrån... Nej men gud, hjälp mig. Vad heter spelet? Oj, frågetecken. I took an arrow to... Det heter... Det är ju Skyrim, va? Skyrim är det, ja. Den repliken är inläst utav en... kollega till mig Christian Svensson, han var med i det spelet och gjorde den repliken. Han var med i Gåsmamman bland annat, han var med i Rain of Reflection som jag jobbar med och vi har dubbat mot varandra också. Och han har ingen aning, vi pratade lite om det vid tillfälle, han har ingen aning om att det är så stort den repliken som den är. Jaha. Men det är typ den största spelbibeln. Wow! Warning call Plains Bison. Oj, det måste vi se. Då borde det inte vara så svårt att hitta i alla fall. För det är han M. Bison, dass, liksom. Eller hur? Ja, det är han. går någon med en röd jävla officersuniform ute i skogen här. Det är precis, Bison, va? Det är honorna. Hanarna kallas för Sangief. Åh! Va? Så jädra smal humor. 0% av mina tittare. Humor game on point. Men någon kommer ju fatta, någon som gillar fighting-spel. Ja, och den personen. Ja, precis. Varsågod. Hej Lars, varsågod. Jag vet inte varför han heter Lars. Men nu ska vi bara dra skämt för Lars. Så om du tittar på den här av andra anledningar. Tack så mycket för att du var här. Den enda person som jag tror kommer att titta på det här heter ju inte Lars, men... Nej. Han heter Hedlund. Det är min mamma. Din mamma? Ah. Hej mamma. Oh, Mats. Han blir så stor och rolig. Ja. Hej mamma, fast du vet vad jag menar. Oj, nu snöade? Ja, nej, men det är Alaska trots allt. Ja, men jag trodde det var sommar åtminstone. Landet där naturen hatar dig. Okej, ja. Vilket är i princip överallt vid det här laget. Ja. Ska försöka hitta dig. Där är du. Ser du inte Martibor-ljuset i pannan på mig här? Ja, om jag ser det en så här extremt grälla lila-rosa ikon. Tycker att den står... Wow, här var det ju faktiskt snö på marken. Det var inte alls beredd på. Jag har inte klätt mig för den här väderleken, kan jag säga. Jag är ju klädd som en jävla lövhög från grannsämjans kratta. Ja, jag är ju klädd för savannen. Du har i alla fall inte på dig din hipsterutrustning. Hipster, det var en så här indian-grej. Jaha, ja. Det är så det låter. Kanske samma i och för sig. Ja. Du hade på dig innan det var coolt i alla fall. Ja, definitivt. Det kommer aldrig bli coolt. Jag har fortfarande på mig det. Fick du gjort den i alla fall? Det fick du, eller hur? Ja, jag fick den. Jag fick någonting gjort. Oj! Lars sitter och skrattar i sin man dungeon. Jag hoppas att någon gör det. Förlåt, Lars. Eller så sitter han och är lite kränkt över att du tror att han tycker att det här är roligt. Ja, jag tror lite av reda, lite av det. Jag ska gå till den.
Han är en buffé av känslor, Lars. Vad sa du? En stuga? Ja, den där borta rakt västerut alltså. Ja, jag tänker det. Nu gör vi det. Kanske kan hitta ett djur på vägen. Kan jag ta bort min... Men jag vill ta bort min waypoint. Kan jag få göra det? Åh, oh, jävlar vad... Nu så. Place waypoint. Tackar. Ja, men... Alltså du... Traditionella spelgreetingen. Ja, men vet du vad det... Alternativt hur man undviker att bli skjuten i Halo. Men... Ja. Men alltså, du... Vet du vad man kallar det där? När du gör så där, gör det igen. Vet du vad man kallar det här? Nej. Immersive breaking. Spela din roll, för fan. Jaha, okej. Okay. Vilket är det? Det är hovnar. 2.0. Ja, nu ska vi se. Vi går rakt däråt. Det är sjöar i vägen, men vi kan följa vägen lite grann. Du har en väldigt rolig hastighet på din går den här vägen. Men visst. Och jävlar vad du lämnar spår i snön, hörru. Du bara dödar naturen på vägen fram. Kolla. Kolla, spring bakom mig, kolla. Man plöjer igenom. Nu blir Farming Simulator Community glad. Det är så nära vi kommer. Du springer ju som du har droppat en korv i den där dräkten. Så. Du, det kallas kamouflage. Ja, kamouflera sin doft också. Wow! Ljud. Varning, rävhona. Nej, rävar är tråkigt. Nej. Right, vi kanske skulle ha tagit quadbikes också bara för. Jaha, det kanske skulle jag gjort, ja. Men då hade du inte fångat den där renen. Nej. Oh, här var det blött. Fångat och fångat. Eller fångat. Ja, fångat. Nej, jag vill blöta fötter där. Skär dig inte på gräset, det kan vara vass. Varsågod, Lars. Ja. Förlåt, Lars. Det är så jävla dåligt. Men jag tror ändå att Lars kommer uppskatta det här. Ja. Även om Lars är en... vad heter det? Det är inte killen i brevet som har skrivit grejen. Eller vad fan var det? Det är inte killen i brevet som har skrivit filmen. Så är det. Det var ju förmodligen också korrekt. Ja. Det är inte killen på ikonen som har postat kommentaren. Så kan Nej. Det är fan standardfrasen egentligen för YouTube. Som vanligt är det inte personen på ikonen som har postat kommentaren. Det är... Ja, tendens onda internet alter ego. Mm. Som tyckte att nu blev det inte som jag ville ha det. Så nu ska alla få veta det. Ja. Alltså jag märker ju på min kanal att den inte alls växer på samma sätt som förr. Även om det är så här, jag har ju 7,500 följare och typ 100 tittar på varje video. Och det beror ju på att jag spelar ju verkligen inte spelet längre. Utan att ha ett spärrat, modererat kommentarsfält gör ju att jag läser alla kommentarer men släpper igenom bara det som är liksom intressant och inte allt det här. Va, hur hittar man, var köper man spelet någonstans? Ja. Allt googlingsbart som postas. Och det gör ju att såhär YouTube bara... Jag skulle fortsätta spela Euro Truck. Ja, precis. Jag höll ju på att klara mig genom hela juni utan den frågan. Så kom den... Hade du räknat med att det skulle gå? Jag eller? Trodde det skulle vara första månaden på 5 år som jag inte fick en fråga om Euro Truck. Men det var så nära. Ja. Ja, nej, men så, och då när jag liksom modererar och tar fram kommentarer som är intressanta, då anser YouTube att så här, men det är ingen som kommenterar på de här videorna. För de flesta är liksom din och min ålder och orkar liksom inte så här. Jag har ingen åsikt och min åsikt är inte tillräckligt intressant för att posta i kommentaren. Jag tyckte det var roligt och så jag går vidare med mitt liv. Vad händer då? Gör liksom nej, men då algoritmen att det händer något konstigt då? Nej, men jag visas ju inte, alltså jag hamnar ju inte som förslag någonstans. Nej. För att det är ingen som interagerar med mina videos. Och jag ber inte om det. Jag brukar ju säga så här: om du tycker om det och trycker på like eller prenumerera, det är jättefint. Men jag vill ju ha tittare som jag inte behöver påminna om vad de ska göra hela tiden, utan som kan tänka lite själva. Det är klart att det hjälper mig, men så här, nej, men jag orkar inte själv lyssna på det. Like and subscribe! Jag bara, men shut the fuck up. Nej, man blir alltid trött på sånt. Det gör jag väl om jag gillar det liksom. Ja, men exakt. Och det förväntar jag mig att jag vill ha den typen av följare som säger, ja, men det här var bra, då prenumererar jag. Ja. Men vad ska jag säga? Nej, men du behöver lite flera rassenassar helt enkelt, så det blir lite action i kommentarsfältet. Fy fan, jag har haft min beskärda del. Ja, jo, jag misstänker det.
Den här kontorna som heter Christian Hedlunds beundrare 1 och 2, de var ju också så här. De ligger fortfarande på min blocklista. Det låter som, om man ser det namnet så är det lika bra att blocka. Ja, det är precis. Och det var någon som döpte sig också så här, Christian och Josefin, som min fru. Christian och Josefins ja. Beundrare. Jag bara, no! Nej, inte. Oj! Kan du gå på vatten? Nej, jag trodde jag var Jesus. Det är också en t-shirt vi kan trycka upp. Lätt att förväxla. Men du ylas mycket. Vad gör det, vadå? Jag hör ju varg överallt. Hör du inte det? Någon varg? Nej, är det utanför ditt fönster kanske? Nej, det kanske det är. Det är Hornstull. Ja, just det, du har ju kontor. Fan, du är fancy. Ja, du vet. Det är det här jag har tjock-tvn också. Ja. Ska vi se om vi kan höra... Jag ska se. Du kan höra vargen utan. Skjuta djuren med den här zappen. Den gamla Nintendo-zappen. Håll i det. Nu kommer det. Jag hör ingenting. Nej. Tråkigt. Nu ska vi se. Jag går upp till stugan här och tittar. Men jag kan inte simma över här. Var fan kommer jag över? Nej. Mats? Vi kan inte simma. Det är bara gå. Du får gå runt. Fast du går åt fel håll. Jaha. Gå söderut. Oj, där. Vad var det för ljud? Det var en bison. En man. Som varnar för dig. Manlig bison. För dig. Real man. Bison man. En bison. Han varnar för dig, tror jag. Jaha, ja, det gjorde han säkert. Han bara, du, det är någon jävel som försöker gå på vattnet där borta. Backa långsamt så åker vi till Max och tar en drink. Glassdrink. Jag ska se om jag ser honom. Nej. Men eller, han jo, där. Dig. Där är han. Oj. Spot. Spot. Spotta inte på. Och spotta med två. De är minst. Så långt bort så jag ser dem inte bara har spottat dem någonstans. Kan inte du se när jag spottar? Nej. Jo, jag kunde det förut. Jo, nu ser jag. Där borta. Där, han går och skakar på huvudet. Eller hon, rättare sagt. Hannen ja. Är längre bort. Så att det är, du menar att det är våra tittare som går där borta? Ja, definitivt. De två som är kvar. Det är Lars. Lars. Förlåt Lars. High five, Lars. Jag borde göra något med mitt liv. Istället göra det här. Nej, vet du vad? Jag måste ändå stoltsera med att jag nådde faktiskt en månad hade jag 11% av mina tittare var kvinnor under en månad. Så högt har det aldrig varit. Nej. Sen gick det ut för igen. Tror jag ska... Är det hos dig det larmar en bil? Jag tror det. Jag har någonting svagt. Ja, jag har ju fortfarande inte skjutit någonting, vilket känns jävligt tråkigt. Jag ska byta kläder. Vi hitta något som ska skjuta. Ja, jag tar på mig lite varmare. Så. Kolla här. Skjut inte mig nu även om jag ser ut som, för att jag ser ut som en björn. Som ser ut som en björn. Vad fan? Men det är varmt. Där fick jag med sig Lars här. Som vi inte heter Lars. Om det inte har framgått. Ska man sova här så det blir dag? Ja, det gör vi. Vänta, ska jag bara kolla vad jag har för vapen. Vad händer? Kan 300, båda sova? Oj. Rest. Ah, sorry. Kan båda sova? Jag sover till en bra tid, 04? 04:18? Ja. Rest. Är klockan händer det något nu? Ta upp telefonen. Ja, det är klockan den. Är 04:18. Ja, men det blir ljus snart. Men jag ska kolla mina vapen här så jag har lite... Vad har jag på mig? Storage där. Fan, jag måste ändå ge lite props till den skuggan du kastar på väggen här. Den var inte... Den kanske inte helt... Den är inte raytracing korrekt, men den är fin. Ja. Raytracing. Fan, du kör... Ja, spännande. Du ska kasta skugga på dig själv. Det är lite ovanligt. Ja, det är lite ovanligt. Nu ska vi se. Harar har vi inte, de har vi inte. Jag ska försöka sortera lite här vad jag har på mig inte. Mm-hmm. Och sen tar jag förstås med lite grejer för att det är kul också. Nej, jag hörde en intressant tanke med prisskillnaden. Det var en kille som argumenterade kring priset på kommande konsolerna. Han sa en intressant grej med Sonys. De sa det, de vet ju att the sweet spot ligger någonstans på $399 liksom.
Men han sa då, han bara, det är många som säger att den som har inte har det här UHD Blu-ray-drevet, den andra maskinen, att såhär, ja, de sparar ju i princip, alltså den kostar ju inte mer än såhär, $25, så det kanske är 50 som är prisskillnaden. Men då argumenterar han med att om de vet att du köper en digital maskin och då är inlåst i deras ekosystem med att köpa spel från butiken, så kanske de räknar med att såhär, du kommer att köpa det, du kommer att köpa filmer, du kommer kanske att köpa PlayStation Now eller någonting liknande. Och då kanske det är så pass mycket så att det är liksom en tusenlapps skillnad på dem. Och det tyckte jag var lite intressant att tänka. Det är ganska mycket. Det är det ju det. Så tänk om de släpper en maskin för så här 299. Alltså, det är en jävla skillnad. Ja, det är det. Och dessutom så, jag som då tänker förmodligen skaffa bägge två, både Xboxen, då kan jag skaffa Xboxen som har en UHD Blu-ray-spelare och sen så en PlayStation 4 som inte har det, för att jag behöver inte två. Och jag tror inte jag har köpt ett spel i butik de senaste, alltså senaste åren till min PS4. Nej, det har inte jag heller. Jag menar, jag har ju nej, jag har bara köpt Steam och PlayStation 4 står liksom, det är ju det enda. Ja. Och då alla säger, nej men jag vill ha fysiska, jag har inte haft fysiska PC-spel sen, alltså vi gjorde simulator söndag för de av någon anledning fick vi skicka det till oss ju, som ändå var så här koder i lådorna som man var tvungen att knappa in. Ja just det, ja men det var, det kändes väldigt tyskt. Ja. De var ju från Tyskland de flesta. Det märktes. Jag har kvar en påse med de där och de går inte att använda eftersom koderna är ju använda till många av dem. Jag vet inte alls vad jag ska göra med dem. Jag ska bara slänga alla dessa simulatorspel. Nej, det är väl bara hålla dem, jag vet inte. Men du, det blir inte ljust ute. Jag sover lite till. Jag gör det, så ska jag köpa lite roliga grejer. Så 05:30. Vi väntar lite. Så. Bopp, titta. Åh! Vad? Vilken vacker morgon. Det är det, va. Ska vi se, så vad är det jag behöver? Jag behöver Mats Nylund och Christian Hedlund. 50. Blickar ut över den vackra Alaska-naturen. Sjöar, skogar och döda rådjur. Allt i en härlig symbios. Ja. Ja. Varsågod, Lars. Så jag tror att jag kanske har... Så, nu har jag nog valt det jag ska ha. Mats djuret var på väg ut ur sitt bo. Han hade byxor på sig. Ljud. Var det ljudet? Var? Ljud. Nej, det är borta. Det var inget. Det var inget. Okej, nu kollar vi kartan. Jag måste skjuta något innan vi avslutar det här. För jag kan inte hålla på så här. Så här kan man. Jag med, men jag måste försöka... Så, hur... Hur gör man med de hela sikterna? Vi ska se... Jaha, där. Okej, de har ändrat gränssnittet lite grann faktiskt. Mm-hmm. Så det är lättare att byta sikten och så, tror jag. Lite oklart. Crown Gold så. Wetlands. Det låter som en så. Britt har varit här och kladdat. Ska bara... Så jag har allting framme som jag behöver. Så... Nu tror jag att jag har allt redo. Här har min mitt night vision scope. Du tycker inte så din fanny pack som liksom inte sitter tight runt midjan utan det går liksom till in en person till mellan väskan och ryggen här på det. Jag ser lite för att ta bilder så. Muscle loader, nu jävlar. Oh, jävlar, vad är det där? En slangbella? Nej, det är ju mynningsladdare. Men jag har tydligen fel ammo till den. Jag måste gå och hämta fler. Ja, men vänta, stå still så ska jag ta en bild med telefonen och skicka till dig så du får se hur idiotiskt det ser ut. Var ska du? Där, fricken. Stå still. Ja. Ja, men vänd inte om då. Så, ska vi... Nu får du den här. Med tanke på hur vår sms-konversation har funkat idag så får du den här imorgon. Kan vi skratta? Ja, kan vi skratta? Ja. Men vad fan är det för ammo till den här? Hur vet man? Jag tänker att vi går söderut till utkikstornet som inte är allra längst söderut utan är sydväst härifrån.
Så jag sätter en markering där. Så går vi över berget. Okej, 50 kaliber, men varför kan jag inte köpa ammo till den då? Det finns ju ingen ammo till den. Eller? Jag förstår inte det här. Nej, vänta. Det är jag som är dum. Man måste ju assigna ammo till den. Så. Och så. Där ja. Och så. Så och så, just det. Krångligt. Så, okej. Nu har jag ammo till den här. Vad bra! Vad kan du skjuta med den då? Allt, tror jag. Ja. Nu vill jag ha ett djur. Kan jag till exempel... Oh, djur! Mating call! Det spelar ingen roll om det är en bison som är en hona. Jag vill ha ett djur. Men vaffa! Ja, det var... Oops. Jag skulle bara prova hur det lät. Fuck my life. Nu vet du. Okej, då går vi mot markeringen. Och goda nyheter är att det tar 5 minuter att ladda om den typ. Och dåliga nyheter är att det finns inte ett djur på 200 miljoner mils avstånd nu. För att någon var tvungen att testa sin puffra. Du är som Trump-anhängarna när det kommer Black Lives Matters demonstranter. I gotta try this, it's my America! Tror jag Lars jag efter dig då. Kränkt också. Ja, stackars Lars. Hur ska det gå? Hur ska det gå för Lars? Här ligger det spår. Just det, man behöver inte ha ficklampsjäveln nu heller. Åh jävlar vad spår det var. Jag fick ett sms. Vänta, jag ser inga spår. Jo, där det var inget. Full. Hade du inte sett dem här, då hade du fan... Ja, nej, det är ganska mycket spår. Men de var bakom en kulle. Bison. De Bison. Går i en hord. Ja, lite... Horde mode. Horde jag, mode. Ser den, jag ser en bison! Vadå? Jag ska spotta. Nej. Åh, den går bakom ett träd. Vänta, vänta. Inte i naturen. Där! Easy! Man... Ja, där, jag ser den. Den där jag har den rosa outlinern när du har spottat. Aha! Då förstår jag. Den där ska vi fan ha. Ja. Du har inget... Basilerman, du har ingenting att kalla på den då. Jag vet inte, finns det någon bison? Jag tror det, va? Det känns inte så. Den här. Den här. Den här. Den här. Den har jag. Den har jag. Åh jävlar, nu kommer solen! Alltså det här spelet! Fy fan! Ja, just det, är fint. Men alltså, ja. Mm! Screenshot! Som jag aldrig gör någonting med, men jag tar den. Ja, samma här. I och för sig, jag kanske kan använda det som thumbnail till avsnittet, men det är väl typ det. Det här var den bästa ikonen jag hittat. Bästa ikonen? Kolen, hör du den? Nej, du är för långt bort tror jag. Här. Jag vill visa dig. Här har vi spåren utav en bison, nej bajset från den bison som jag... Bison bajs. Bison bajs. Bison and bison. Tror att det är very fresh. Den där var nice! Den där gillar jag! Ja. Jag tror kalkon, jag vet inte om det finns kalkoner här i och för sig. Men... Nej, det är nog på den nya delen av kartan, men... Wow, det kommer ett djur mot mig. Det kommer en varg. Hjälp, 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 hjälp. Var är den? Jag vet inte vad det är. Där. Oj, skjut dem. Jag fick den. En till, det är en till, det är en till. Ja. Aj, vad är det som biter mig? Aj! Jag har min revolver. Jag är död. Hjälp mig. Ja. Knocked out. Jag har revolvern i huvudet. Vad hände? What? Kan jag reviva dig eller? Jag vet. Nej, jag är tillbaka vid stugan. Jaha, men det var inte så långt i alla fall. Var det 2 vargar eller? 3 tror jag. Cash reward. Tog du min varg? Va? Fick inte du cash eller? Jo, jag fick det. Men du tog den. Jo, jag sköt den i huvudet när den hade... Och det kommer bajsen bakom dig! Bakom dig!
Vadå bakom mig? Vad är det för? Vänta, jag ska spotta. Jag ser dem inte. Vänta, jag måste springa. Jag ser inte. Det kommer en hel hord med bajsar bakom dig. Där. Var är de? Jaha, där. Ska jag skrämma mot ditt håll? Eller så skjuter vi bara. Där är en mail. Åh jävlar vad bajsar det var. Men jag måste ladda om min mitt. Kan jag skjuta med skinklås? Vad säger du? Skinklås. Jag måste ladda. Ja, där är de. Åh jävlar. Jag måste ta ett skott. Ja. Gör det. Skjut dem. Jag håller på att ladda dem. Ja, jag såg träffen. Gjorde du? Och de springer! Jag tar flera. Det där var det. Jag såg en liten dammpuff från djuret när du träffade. Jävlar vad de springer! Var är de då? Jag tänker skjuta dem med min... Där borta. Nej, det är för långt för att skjuta, tror jag. Bison! Bajs on, bajs off. Bajs on, bajs off. Men jag vet inte. Melin brukar ju bli sex och nu blev det bajs. Jag vet inte vilket som är bättre. Jag vet inte. Humor, det är klass humor. Vi behöver Lin. Nu har jag skjutit på typ tre bison så här, så vi borde ju kunna plocka en utav dem, eller två i alla fall. Här är blod. Var är de då? Här uppe. Hos mig. Där är du. Ja. Mm. Här är hela horden. Ja, det är någon som har ramlat. Fallit ska vi säga. Ramlat. Snubbla på en sten. Snubbla på en. Här, titta. Confirm trophy. Oh, flesh right lung right scapula. Vad händer om jag confirmar? Får inte du poäng då? Jo, det måste du få. Improper ammo for this animal. Oh, det var inget bra. Ja, ja. Det är klart. Vad sköter den med? 22. Ja, säkert. Sköter den med vassa burns och comebacks. Mer, alltså du skrämde skiten där, för de har bajsat en jäkla massa. Ja. Här är mer blod. Här är mer blod också. Jag följer den här. Sköt ju på typ 3. Sköt du 3 eller? Ja, jag tror det. Jag följer den här. Alltså, oj! Vad var det? Jag vet inte. Jaha, en väl räv. Ref. Här är blod. Jag bara, nu måste det hända någonting. Och så händer allt. Jag blir såhär rånmördad av en varg. Det är väl alltid så. Ja. Vart tog det här spåret vägen? Det var blod, han gick häråt. Och nu slutar spåret. Det kom blod. Hur Maja. Åh, oh, det är så smal humor. YouTube, så här. Ja, men jag märker på det, så här, framförallt med såna handstreams, min kärnmålgrupp, alltså, jag skulle säga där. Att... Bisse! Ja, den ligger precis framför det där. Ja. Den är jag markerar den och ser om du får den. Ja, cash reward. Tackar. Accept, fick du den? Japp. Den är ju mellan 25 och 45. Ja. Målgruppen, vilket märks. Och det, jag märker hur den yngre delen 0 till, så här, vad säger jag, 13 till, jag tror att det är 13 till 15 eller 13 till 17 eller något sånt där. Den målgruppen har dött ut totalt sen jag slutade spela Eurotruck. Ja. Nu är det bara pappaskämt och gubbfunderingar. Och då bara, då kommer gummorna och gubbarna och flockas. Det är så vi vill ha dem. Ja, vi får se. Lars. Men Lars kanske uppskattar det här ändå. Ja, kanske. Ja. Lars har god smak, har alltid tyckt. Här är det blod, alltså. Den blöder för blood rate. Kolla min very gangsta-revolver low. Då. Ja, men det var en sån jag sköt vargen med. Yeah! Ja, titta, nu kan du sköta den. Den här är någon slags gravyr. Oj, är det en räv eller något? Ja, får se på gravyren. Oh, oj. Tjusig, va? Arthur Morgan. Ja, precis. Good boy. Good boy. Ha, det är blood rate. Blood trace 50-75%. 25-50%. Den borde ligga här borta någon snart. Ja. Alltså blood rate här 50-75%. Vadå, är det två som blöder? 25. Det måste vara två stycken här. De springer åt samma håll och blöder. För jag har två olika spår som blöder. Okej. Okay. Jag bara confirmar allting. Hur många sköt du egentligen?
Ja, jag sköt på allt som rörde sig. Ja, just det. Det är två olika blödande här. Ja, här har jag ett blodspår som är från en. Och sen är det ett här som är från en. Bleed rate very low. Jag vet inte, det här kan jag hålla på ett tag. Ja, men I'm not going anywhere. Alltså, nu viker ju en av, va? Ja, ska du ta den då? Här ligger den. Tar den till höger. Yes. Om det är den som blöder. Nu, ja, där är mer blod, okej. Okay. Oh, vad träffar jag? Flesh stomach, aj. Au. Ja. Kunde vara värre, kunde vara ett Texas heartshot som du kallar det. Och vad är det? När man skjuter dem i röven. Så att det går upp genom... Ja. Aj. Det är ungefär som det känns när man har ätit. Man tänker så här, men jag klarar väl jalapenos på mina tacos. Och så dagen efter bara, jag klarar inte jalapenos på mina tacos. Nu är vi där igen med bajshumor. Ja, Lin kom tillbaka, alltid förlåt. Bara är sexet, Lin. Lin har bättre kvalitet på det. Det är inte bara det att hon byter ämne till ett, liksom, går från bajs och steppar upp det till en nivå. Det är det att det är bättre kvalitet på dem också. Ja, jag tror det. Jag vet inte, så det är hon som gör det, eller det är bara hennes närvaro som på något sätt, liksom, utstrålning. Ja, men hon säger, det är så här, Lin säger mycket konstigt. Ja, i och för sig. Vi kanske inte borde snacka om det. Nej, det är ju som att kasta en, alltså en jävligt stor buffalo-bajs i ett glashus. Ja. Som att kasta glashus i glashus. Ja, det är det. Det är det. Nu ska du se här. Jag ser inte den här jäken. Och det är very low, 25-50%, så att han borde ju dö snart, känner jag. Ett stort öppet fält här ju. Jag tycker jag borde se den om han ligger död. Eller hur? Bajsat har jag gjort i alla fall. If you gotta go, we gotta go. Klossa en sista gång. Klossa är ett jävligt roligt ord. Klossa. Ja. Han har byggt sin sista björn. Han har tryckt en Aftonbladet. Nu är vi i bajsträsket igen. Jävla Lars-fel. Ja, jag vet. Larsa. Ja, nej, det är inte Lars fel. Lars är jättetrevlig. Ja, Lars, och Lars är oskyldig. Bättre på sexskämt än på bajsskämt. Jag kanske måste berätta för Lars att det är Lars jag refererar till när jag säger Lars. Ja, det måste du säga till Lars. Så han får reda så på det. Lars, men kommer Lars titta på det här då? Ja, vi kanske. Kanske. Kommer Lars är en sån där utav mina tittare som vet, ligger och tittar på det och somnar med det? Nej, jag tror mer att Lars är en sån casual som liksom sitter och pluggar och tittar. Alltså, det har jag aldrig kunnat göra. När jag pluggar, då måste jag... Det är inte ens musik. Ja, du hittar. Nej, jag pallar ingenting. Jag måste liksom, när jag sitter och läser något så måste jag fan ha tyst. Ja. Nej, och det finns någon som bara... Jag älskar... Jag gör den här YouTube-serien Barnen har TV:n så. Jag spelar liksom spel som... Ja, men du vet, försöker att väcka någon tanke eller något sånt där. Och ja. Då är det någon som bara, tack, jag minns den här serien. Så här, har det redan gått 2 år sedan du gjorde den här? Jag satt och pluggade tenta till den här. Jag bara, vänta nu, den här serien väcker existentiella frågor om vad det innebär att leva. Och du sitter och pluggar till tenta. Hur fan är det ens möjligt? Men där är jag tillbaka till där magin jag tycker med radio. Och det är därför jag tar bort hela den här. Jag kommer i princip aldrig ha facecam, för att jag vill ha ljudet. Det är det jag kan. Jag är ju liksom den bakgrunden jag har. Jag är lite så här, lite emot det. Dels för att det är jobbigt att sätta upp en cool bakgrund. Men dels för att, ja, men vill ju se mig spela. Vill inte se mig liksom göra konstiga grimas. Eller kanske ett visst folk som gör. Nej, men precis, man vill ju se. Lars kanske skulle vilja det, jag vet inte. Ja, det är sant. Men nu fick jag bilden, åh jävlar. Ja, men vad är det här? Så jag kan ju inte se ut, vi måste hitta en stuga. Oj, flesh intestines. Det var inget bra. Var är närmsta stuga? Det vet vi inte för att vi har inget torn här. Jo, nej. Bakom oss. Bakom. Vi får gå till torn helt enkelt. Vi har ett torn. Ska vi gå upp mot järnvägen där eller? Mot järnvägen? Runt. Ju här med ett järnväg. Nordväst, runt sjön. Det gör vi. Men vet du vad? Tittarna får inte följa med dit. Nej. Nej. Utan, fast å andra sidan, med den där blick. Wow, vad hotfull du blev. Man avslutar en stream. Så här. Nu är det du som trycker på like. Nej, så här. Oh my god. Fortsätt så låter jag listan med mina medlemmars namn rulla. Så får de tacket. Kör igen, kör bara.
Jag kör på. Frågan är om det här är en belöning eller ett straff för dem. De har lagt liksom pengar på det här den här månaden. Mats Nylund, tack så jättemycket för att du ville dumma den med mig. Tack för att jag fick dumma den. Oh my god. Vi måste se till att göra någonting till sensommaren, hösten igen. Ja. Och nästa gång får Lin vara med också, tycker jag. Ja, det blir ju, det blir en annan, jag vet inte, det blir en högre nivå, det blir en annan nivå. Men alltså, du, jävlar, tack, rip hörlurar, tack för att du kollade, och dina patroner hänger utanför och trumman nu, allting är fel. Ja. Patronerna flyger, nej, okej. Okay. Tack så mycket för att du kollade, hejdå. Fuck me!